Hej alla fina! Tjenixen! Det är så här att idag gör jag faktiskt en önskeviga, eller ni brukar ju få rösta på våran Instagram varje fredag och sånt där. Ja. Vad ni vill ha för video, och denna video vann helt enkelt. Så att ja, det här ska bli så sjukt kul, men jag är livrädd. Ja, jag har längtat så mycket till den här videon. Alltså, det här är en video som jag skulle älska att göra, och nu får jag äntligen göra den. Jag är rädd eftersom att jag litar inte 100% på Viktor. Alltså vi ska göra den här What's in my mouth challenge. Och jag har ju sett det väldigt många gånger på YouTube, och så jag tycker att det är skitkul att se när andra gör det. Men just att jag ska göra det, ja, ni som har en partner, jag tror ni hade känt samma sak faktiskt. Så det känns lite läskigt, men vi har lite regler och sådär. Vi får inte liksom till exempel ta någon levande. Det måste vara någonting ätbart, vi ska inte stoppa in en toffel i mun liksom. Utan det ska vara någonting ätbart. Ja. Och det känns ju bra, men jag är fortfarande livet för att jag har känsliga smaklökar. Mm. Jag får kvällningar av havregrynsgröt, så att, men jag ser fram emot, ja. för du är ganska snäll av dig, och du väljer så snälla saker, för du vill inte vara elak och sådär, och ja. Ja, vi har bestämt att vi ska ha en svår sak, ja. Och sen ska vi ha liksom, ja, men så att det blir lite klurigt i alla fall, så det har jag valt. Och jag är hungrig, och jag vet att du har valt någonting gott, så jag kommer få sitta här och käka och njuta. Ja, nej. Och för att göra det ännu svårare så kommer vi enbart få liksom, alltså vi får bara en sked var att smaka på, så att det gäller att man verkligen, ja, vet vad det är då. Och vi kommer köra så att en får börja, alltså vi har valt fem olika grejer var. Ja, du menar att man ska bara få en sked och sen smaka på den? Ja, bara smaka. Jaha. En sked. Då kan vi ta två. Nej, då tar vi två. Okay. Så här, om man stoppar in, om jag stoppar in på dig och du säger så här, nej, jag vet inte riktigt, då får jag stoppa in en till. Ja. Eller om du säger så här, nej, vad äckligt, då får jag stoppa in en till. Nej, men du, nu kommer vi överens om en. Ja, okej. Okay. Vi pratar ju utanför kameran. Ja, okej, en då. Ja, så att det kommer vi faktiskt göra, för det blir roligare också, så blir det svårare om man bara får en, och då får man ju liksom så här, ja. Så jag tänker så här att jag vill hemskt gärna börja i maten, för att jag får sån ångest. Om du skulle få typ alla rätt, så känner jag verkligen så här, jättemycket bara, shit, nu måste jag få alla rätt. Ska du börja? Jag matar dig. Ja, du får börja med dina. Ja, men då kör vi så. För det kommer, jag kommer få stress om jag börjar med det, och så får du jättemånga rätt, och sitter jag bara. Det är så enkelt som att den som får flest rätt, den vinner helt enkelt. Men alltså jag är livrädd. Och jag har ett glas vatten här utifall det smakar skit. För att, ja. Nej, jag tycker inte om att inte ha kontroll om vad som kommer in i min mun. Och sen kommer jag ha mössa som ögonbindel. Ja, så att man inte ser, ja, precis. Okej, då har hon satt på sig en mössa och hon ser ingenting. Jag har dubbelkollat det. Ja, hon ser ingenting. Så men det är asvart, jag måste bara drömma lite. Alltså, jag kan inte andas. Då kommer jag plocka fram första saken, och ni kommer få se först vad det är. Första saken är alltså det här. Men alltså Victor, jag tror inte du förstår hur läskigt det här är. Alltså jag är livrädd. Och sen ska du mata mig, bara det är ju skitläskigt. Har du matat någon i ditt liv? Jag har bara matat ett barn i mitt liv, men har du matat någon? Ja, jag har matat mig själv. Men jag vill inte göra det här. Alltså, okej, okay, men då kör vi igång. Alltså Victor, alltså, det kan vara vad som helst. Ja, det här kan vara vad fan som helst. Ja, alltså jag vågar. Det här är hemskt. Nej, men alltså nej, jag vågar inte. Alltså, varför skulle vi göra den här videon? Okej, första skedet. Ni ser här hur det ser ut. Nej, men alltså, ni ser här hur det ser ut. Mm, det här är gott faktiskt. Nej, men det här Victor, är alltså, gott. Okej. Okay. Det kommer slut mina tänder. Nej, nu kommer. Nej, alltså, jag vågar inte. Ett skepp kommer lasta. Alltså det luktar röv. Sluta nu, det är inget äckligt. Det är inget äckligt. Alltså det luktar värre. Ja, men det luktar värre än vad det är. Nej, du kommer känna igen. Alltså det här är värre än vad jag hade förut. Alltså det här är hemskt. Du kommer känna igen smaken. Alltså jag är helt svettig, jag är jätterädd alltså. Ja, men nu kommer den här. Ja, men nu kommer den här. Öppna munnen nu. Du tar tvinga mig nu. Okej, vänta. Okej, nu då. Okej, men jag ser många. Okej, ja. Det var inte så farligt. Det var inte så äckligt, men... Nej. Vad fan är det här? Vad fan är det här? Ja, ska jag veta vad det här är? Ja. Alltså, va? Alltså det smakar ju som så här sallad typ. Alltså, men alltså det är så här inlagd sallad. Ja, okej. Och så smakar det lite så här barbecue. Alltså, ska man kunna ha namn på det?
Vad är det för något? Ja, alltså. För att jag har typ aldrig ätit ungefär. Det här. Alltså jag har ingen, jag kände typ bara att det är så här, alltså lite grillad smak och sen typ att det är sallad. Ja, ja, okej. Alltså jag, tyvärr så vet inte jag vad det är. Du är i alla fall i närheten. Ja, men jag ska säga att jag kan inte namnet, men... Ska jag säga vad det är? Ja. Det är inlagd rödkål. Ja, det har jag aldrig ätit. Nej, men kål har du ätit. Ja, men jag kände ju att det var någon slags sallad, men jag kände ju... Okej, ja, men den... Ja, jag trodde man skulle känna på smaken att det är kål. Ja, men det är lite kål, men jag har aldrig ätit inlagd kål, så det var jättesvårt. Men okay. Det var gott! Det var inte så farligt. Nej, men det var faktiskt gott, så det var gott. Så jag har valt snälla saker faktiskt. Okej. Okej, ja, men då har jag inga rätt än då. Då tar vi bort den här burken. Okej, då har vi kommit till nästa sak. Och det är det här. Och det här, jag tror hon har ätit någon gång i sitt liv. Hon verkar vara en sån tjej som käkar sånt här när hon har bott själv och när hon har bott med andra. Oh. Men alltså det är så svårt, alltså man känner ju smakerna men man vet liksom inte vad det är för någonting. Ska jag skölja av skeden bara? Alltså det är mycket svårare än vad man tror, alltså mycket svårare. Ja verkligen, det kan jag tänka mig just faktiskt. Och just det också veta namnet, liksom på själva grejen, alltså det är jättesvårt. Då... Oj. Men gud, det är som kattmat. Vad fan är det där? Okej, jag visar upp er här för er. Hur ja, det ser det ut. Ja, det där lät inte gott. Jo. Och då ska vi se om hon känner igen smaken. Men vi tar sig, det gör mig nervös. Lägg av. Okej, det är inte kul att du sitter och asgarvar. Okej, förlåt. Det är så jävla taskigt. Du vet inte hur det känns. Men... Du kan stoppa in vad som helst. Du kan stoppa in din tå i min käft liksom. Stoppa in tår. Okej, så viga är jag inte. Okej, det här är marmelad. Marmelad? It is. Mm. Men vet du vad det är för smak på marmelad? Men sådär långt ska det inte. Okej, det är rätt, det är marmelad. Ja, men vad det är för marmelad? Jag tror att det är typ såhär apelsin eller någonting. Exakt! Apelsinmarmelad. Okej, marmelad är svingott, men... Just klumparna, buh. Ja, det smakar, jag måste smaka, det var lite kvar på skeden. Då har vi på mackor sen, gud vad gott. Det är jättegott, eller hur? Nej, fy fan vad äckligt. Okej. Och som jag ost på, oh my god, jag tror att jag tror att marmelad ska jag inte ha på macka. Jag vill nog äta det som det är. Va? Bara rakt ur burken, tror jag. För det, jag tror inte det är gott på macka, för det är så väldigt starkt. Ah, ja, skitsamma. Men alltså, gud, nu har jag ett rätt då. Det är jättebra. Okej. Okay. Ja, nu kommer det med ett hundben eller någonting. Då har vi, jag ska visa upp för er då, vad det här är. Och ni ser väl vad det här är? Ja. Jag ska bara gå till diskbänken och öppna den. Nej, men sluta, Victor. Nej, men alltså, vad är det där för skit? Nej, alltså, det där är garanterat kattmat. Victor. Eller ut lite. Men kan du ge dig, men du är ändå så här äckligt i konsert. Nej, men jag kommer med tallriken här. Men när du sitter, är du sällskapssjuk? Ja. Då har vi en sked så där. Och ja, jag kommer inte kunna visa så bra, det kan rinna. Rinna? Så jag kommer med tallriken här lite, öppna munnen. Okej, ja men det här är ju... Tonfisk. Ja. Det var min enklaste grej faktiskt. Det är så jävla gott. Det var min enklaste grej, för jag visste att du skulle ha rätt på den där faktiskt. Fy vad snäll du är. Ja. Jag vill också tagga enkla grejer. Och Sofia har sagt till mig att jag är en el, alltså att jag kommer välja svåra saker, så att alltså hon är rädd att jag ska välja svåra saker, men det här var faktiskt riktigt enkelt. Ja, men det var det faktiskt, det här var den enklaste. Och än så länge har det bara varit goda saker. Ja, och två av tre rätt är ändå ganska okej, tycker jag. Ska se vad det här är för någonting. Vad det är för? Vet du inte vad det är? Ja, i alla fall så har jag valt då den här. Ska se om ni ser vad det är. Och nu kommer fokus. En sån där har jag valt. Eller jag luktar själv på det här så att jag... Se om jag får upp. Mm, jag tror att... Alltså jag är så osäker. Vad är du osäker på? Nej, jag är inte osäker. Det är äckligt. Nej. Alltså jag är så rädd. Alltså nu känns det ändå okej, men jag börjar vara hemskt. De här kändes bra faktiskt. Det här gick nog att äta. Det går att äta? Det är ju för fan mat. Hoppas jag i alla fall. Okej, okay, då kommer en sked lastad här.
Ew, vad fan är det här? Nej men för fan Viktor! Du smakar röv! Och för fan stark! Alltså vad fan är det här? Är det starkt? Vi smakar typ såhär äpple, alltså smakar vinäger! Ew! Okej, vänta! Åh, alltså för fan vilket! Det är typ såhär inlagt någon skit säkert, men alltså... Det är typ alltså grönsaker, såhär frysta grönsaker som man brukar köpa. Luktar såhär äpple, åh! Och alltså, gud vad äckligt det var! Är det ditt slutgiltiga svar? Nej men jag tror att det är typ såhär... Frysta grönsaker inlagd i typ såhär vinäger någonting, för det är jättestarkt. Okej, okay, ja. Nej, det är inte rätt. Vad var det då? Det är kapris. Vad fan är kapris? Ja, jag har ätit det, har jag gjort. Förut. Ja, jag kommer inte äta det, för du äter upp sen. Ja, det kan jag äta. Har du smakat på det? Nej, jag ska smaka. Smakar det? Smakar skit. Jag ska smaka på det. Det smakar seriöst vinäger. Fy. Jävlar. Visst var det äckligt? Ja, det var rätt gott. Vi smakar ju vinäger. Ja, men det var rätt gott faktiskt. Ja, då var bra att du tyckte, då kan du äta det sen. Okej, då har vi kommit till min sista sak. Och då är det den här. Som hon ska få smaka på. Se om hon kan det här. Jag lär bara gå till diskbänken, fixa det här. Nu har jag jätteäckliga smaker i köften. Ja, den har sig kvar längre. Jag kommer strax. Men vad fan är det där, Viktor? Vad har du köpt? En råkyckling? Har du köpt en råkyckling? Nej. Ugh. Skar av en bit. Skar av en bit? Nej men Viktor, vad har du köpt nu då? Nej men alltså nej, det är nog äckligt igen. Varför är det med två äckliga saker efter varandra? Okej, då kan ni få se här alltså, Victor, hur det här ser ut. Jag får panik nu, alltså, är det stor? Hon fick höra mig när jag stod och hällde ut vatten. Men hoppas inte, alltså, Victor, för du har för stor bit. Victor, nej. Okej, här kommer det. Men, nej, men nej, jag vågar inte. Jag vågar inte när du säger sådär. Nej, men okej, ja. Okej, ja, men... Jo! Alltså, okej. Men jag vet nog vad det är. Ja. Jag som inte gillar ost, alltså så. Jag tror att det är mozzarella. För att den är så jävla smaklös. Okej, ja. Är det rätt? Jag vet inte säga det här, för jag gillar ost. Är det rätt? Mm. Okej, då är vi klara med mina ingredienser. Hur många rätt fick jag? Fyra? Tre. Nej, tre. Åh jävlar vad ljust. Jag ser ingenting. Okej! Men alltså, får jag gnugga mina hår? Så är det morgontrött. Var det läskigt? Alltså det var jätteläskigt i början och sen var det läskigt nu med mina glasögon igen. Det var läskigt när man inte vet vad det är. Och så gav du mig relativt goda grejer. Ja, jag var inte så elak. Men de två sista, de var hemska. De var hemska. Nej, alltså jag tyckte att den där kapris var ganska god. Den smakar röd. Den var god. Marmeladen var också helt okej. Alltså det var väldigt, väldigt stark apelsinsmak. Mm. Som man tuggade på ett apelsinskal. Ja, men det är ju så med marmelad. Ja, jag har aldrig ätit det. Men då tycker jag att det är dags för min tur att köra med dig då. Ja. Då börjar jag helt enkelt plocka fram och sen visar jag för er vad jag har valt för någonting. Ja, hur känns det nu då? Ja, det känns bra faktiskt. Jag är inte så nervös. Vad skönt. Jag tror faktiskt att det här kommer gå bra. Mm, vad bra. Mer än tre rätt måste jag ha. Ja, jag håller på att visa det. Du måste snacka. Ja, men vi får se helt enkelt hur det går. Det första som jag har valt är den här. Och det ska bli spännande att se om han faktiskt vet vad det är för någonting, för att det kan ju vara lite svårt. Får man lukta? Nej, men du ska veta namnet på den här, för det fick jag lov att veta på alla. Namn? Eller? Du sa ju bara marmelad. Men jag sa ju apelsinmarmelad. Ja, sen, ja, men jag hade ju... Nej, men du hade inte sagt vad det var, jag sa apelsinmarmelad. Men jag hade ju redan gett dig rätt för det. Nej, vänta. Nej, men jag är inte klar än. Är du nervös? Ja, nu vart jag lite såhär, hjärtat börjar slå. Så här. Okej, okay, är du beredd? Men nej. är du nära nu? Ja. Är du? Jag tänkte nu när du är beredd. Ja. Okej. <Okay. laughs>
Viktor. Det är ju avstår! Åh! Oh, det kändes som att du stoppade in din fot i munnen! Det var inte grej! Nej men stoppa in hela! Stoppa in hela! Öppna munnen! Nej men öppna, du måste stoppa in hela! Oh. Vad tror du att det är? Det är ost! Det är bellebellost! Ja? Ja. Tycker du om det? Nej. Va? Jag trodde du gillar bellebellost. Nej men du får spå tusen här. Jag trodde du gillar det. Alltså det är så stark ostsmak. Ja. Nej men jag vet inte, jag tror jag hade kunnat ätit den om jag inte hade haft ögonbindel på mig. För det kändes som man fick in en stor fot i munnen. Och det gick inte att tugga bara, min kropp sa nej. Ja, och det var den lättaste då av allting. Ja. Så att nu blir det ju bara svårare och svårare då. Minibellost heter den. Ja precis, men du fick rätt på den faktiskt. Ja. Nej, jävlar. Okej. Nu är det så här, jag skojar bara, det här är ju den lättaste. Det beror nog faktiskt på hur man ser på det. Jag tror att det är det. Men nu får vi göra så här, jag kan inte använda sked till det här. Nähä. Så att du får hålla för öronen så att du inte hör. Ska jag dricka? Ja, så att du inte hör vad det är för någonting. Okej, jag håller för. Håller du för? Hör du mig nu? Nej, ja, jag hör dig, det gör jag. Ja, men tryck in händerna i öronen, eller fingrarna. Och så kan du nynna lite. Nej. Så? Va? Så? Är klar? Ja. Som sagt, den här kör vi på då. Och du ska alltså då veta vad, alltså vad det är för smak på det. Okej. Okay. Jag ska bara vänta lite tills du har. För det här är liksom lätt, så därför måste du veta smaken på det. Är du beredd? Ja. Det här är alltså drickbart. Okej. Okay. Det här är, det är typ hallon. Ja. Vad är det mer? Är det Pepsi hallon? Du måste se vad det är liksom, alltså... Vadå? Du måste se, hallon är rätt, men du måste se också vad det är för liksom för, alltså... Pepsi hallon. Pepsi Max hallon. Tyvärr, det är Coca-Cola hallon. Fast! För annars blir det jättelätt om du bara ska säga, ja men det är hallon, alltså så här. Ja, Och den här tycker jag var lite så här rolig eftersom att det blir, man får även ta drickbart liksom. Men jag visste inte att Coca-Cola hade gjort hallon. Nej, inte jag heller, det var därför jag tog den faktiskt. Jag tänkte att men det kan vara kul, jag visste inte om du hade smakat den. Och det var lite så här. Jag kände att det var det här cola eller Pepsi smak. Och sen tänkte jag så här, men jag har ju sett Pepsi Max Raspberry. Ja. Och då tänkte jag, men då är det den. Ja, men jag tänkte också smaka lite. Var den god? Ja, den var god faktiskt. Den var jävligt god. Fan, alltså... Ja, den var jättegod. Ja, det är helt sjukt att den var så pass god. Men den var god. Det var den, men då har du ett rätt hittills. Det var det första rätt. Ja, just det. Och den här hade du inte rätt på. Nej, just det. Det var inte Pepsi, det var cola. Nej, exakt. Ja, då har vi den... Andra grejen då, eller tredje grejen faktiskt, och det här är nog, jag tror att det här är den svåraste grejen. Okej. Okay. Och det är alltså, nu ska jag se så att jag inte häller ut det här. Vad fan. Ni ser ju, hoppas ni ser vad det står för någonting. Du har inte tagit någon riktigt jävla äcklig. Jag vet inte, jag har aldrig smakat det här själv, men jag hoppas på att alltså, du har inte. Oh my god, alltså du kan inte bara ta något äckligt. Jag ska bara se vad det heter. Och du säger att jag är äcklig. Eller att jag väljer äcklig. Nej men jag tror jag äter det här typ i något så här. Men om du behöver spotta så se till, för då har vi tallriken. Ja, men det blir nog bra det här, Victor. Okej. Okej, är du beredd? Ja, jag är beredd. Det är väldigt konstig konsistens på den där. Ja, jag tror jag vet vad det är. Ja, säger jag. Fan, jag vet inte vad de heter, tror jag. Fan, jag vet inte vad de heter. Jo! Fan heter de? Fan, jag vet vad det är! Vad är det då? Jag vet vad det är! Förklara vad det är då? Ja, det är såna här... Nu säger jag bara vad det är. Alltså jag vet vad det är, men jag vet inte vad de heter. Jag kommer inte förklara vad det är. I sådana här fryspåsar när man köper grönsaker så finns de här runda, vitbärsa, som är lite knapriga. Du måste ju tyvärr veta namnet, för så var det ju för mig. Ja men tyvärr, det där kan ju vara vad som helst. Alltså, det måste jag i alla fall veta vad det heter. Ja men det är inte dem.
Men jag kan inte säga något. Men kan jag säga ja eller nej? Men du fuskar ju. Nej. Är det de här runda vitbärsa i såna här frysbåtar? Jag vet inte vad de heter. Nej, men är det såna? Jag vet inte. Är det såna? Jag vet inte. Vita, jag är ingen forskare i mat. Jag vet inte. Fan heter de. Fan, jag vill ha rätt på det, för jag vet vad det är. Jag ger mig inte. Då kan jag ju sitta till imorgon. Ja. Men jag borde få rätt för det där. Men du måste ju se vad det heter. Men jag borde få rätt. Men du kan ju inte bara, det är som jag ska säga, ja, det är nog kletigt och det är i fryspåsar. Ja, men man ska ju veta typ vad det är, alltså vad det heter. Men är det inte, fan heter det? Alltså, jag vill säga kokonöt. Men det är inte det, alltså. Helt bra. Jag blir så jävla arg på mig själv, alltså jag blir, för jag vet, alltså det här, jag kan samla in 2 poäng. Jag kan vinna det här. Och om jag förlorar och jag har fel på den här. Nej. Då har jag ändå vunnit. Nej, det måste tyvärr säga vad det är, för det är inte godkänt att bara förklara, alltså. Är det någon kolbit? Kolbit? Nej, jag vet inte. Jag vill ska jag säga vad det är då? Ja. Det är vattenkastanjer. Ja, det är det jag menar! Vattenkastanj! Det är sådana som är i fryspåsar. Jag vet inte. Jo, det är det. Kastanj är det. Vi måste ju veta. Jag fick inte heller rätt. Men det är sa, det som är i fryspåsar. Ja, men jag fick inte heller rätt på den här när jag sa att det var grönsaker. Det var så vi kan inte köra. Det måste liksom vara... Nej, men jag vet ju exakt vad det är. Jag vet ju exakt vad jag har glömt bort namn. Ja. Ja, jag vet ju exakt. Jag vet hur det ser ut. Jag vet precis vad det är. Jag vet hur det smakar, hur det luktar. Jag har ätit den hela mitt liv. Nej, jag har inte. Jo, jag har ätit det så många gånger. Åh, fan. Okej. Jag får lugna ner mig lite. Ja, men du kan väl få rätt på den där, bara för att jag är snäll. Nej, men ja, då velar du. Nej, men då får jag dåligt samvete. Ja, då velar du. Då får jag dåligt samvete. Ja, antingen har du 1 rätt eller så är det 2 rätt nu av 3. Då får du välja i så fall hur du vill, om du vill ha dåligt samvete eller om du vill köra brett spel. Så som är tänkt att spela. Vi får se i slutet vad jag väljer. Nej, du måste välja. Nej, antingen tar du poänget eller så hoppar du. Jag spar den. Nej. I slutet. Om jag behöver ett extra poäng, då lägger jag till den. Vad fan är det där? Det är min hand. Om du inte tar den nu så får du inte alls. Nej, då tar jag en ärlig man. Jag tar den inte då. Okej, då har du 1 rätt av 3 just nu. Det svider, men ja. Ja, nu fick du faktiskt välja. Ja. Ja. Då ska jag hämta resten av grejerna helt enkelt. Eller nästa grej. Nu är det dags för den fjärde saken och det är faktiskt det här, för att jag tror att det här kan vara lite krångligt. Det är ganska lätt men ändå lite kruxigt, så det är det jag gillar. Är du beredd? Ja. Öppna nu. Vänta, nu är jag här. Men... Vad? Ja. Vad är det där? Fil. Tyvärr inte, det är gräddfil. Och det var det här jag tänkte, att antingen är det svårt att det kan vara fil eller gräddfil. Alltså jag tänkte så här, fan vad surt det var. Mm. Alltså just för att det, gräddfil är ju lite så här åt det hållet. Mm. Men sen tänkte jag, men fan det smakar, först tänkte jag yoghurt. Mm. Men sen tänkte jag, det är ingen smak, tänkte jag, men då är det fil. Ja. Nej, fan. Ja, den är lite klurig här, det var det som var kul att, vi får se om du kan. Ja men fil, gräddfil. Nej, absolut inte. Okej, du har 1 rätt och 5. Men sluta! Du har ju det! Jag har haft 30 på 3. Nej! 4, jag har egentligen haft 30 på alla saker. Nej, det har du inte. Kan du ge dig? Då har jag kommit till min sista grej och det är alltså den här. Okej. Oj. Alltså det känns som att det är något jättesvårt. Nej, det är alltså inte, du har fan tagit svårare än saker vad jag hade. Nej, den här har jag faktiskt smakat. Och den är ganska god. Alltså, du har, men konsistensen är inte jättefascinerande, men den är ganska god den här. Du har tagit svårare saker än vad jag hade. Nej, jag har inte, men den här är... Jag tog ju saker... Okej, är du beredd? Ja, jag är beredd. Att konsistensen är äcklig, men jag tycker den är ganska god. Va? Vad fan är det här? Har du aldrig smakat den?
tycker är gott. Det var rätt gott. Visst var det gott? Men... Men du vet inte vad det är? Leverpastej. Det är det jag gissar på. Det är det jag gissar på. Vänta, vänta. Nej, vänta, nej, nej. Inte det jag gissar på. Varför håller du i mig? Är det det? Så du inte säger att jag är fel. Och smörgåspålägg. Det är inte... Ja, förmått. Leverpastej smakar inte så här. Men det är någon sorts pastej. Vad finns det för pastejer? Nej, jag tar leverpastej. Du var nära, väldigt nära. Det var faktiskt kycklingpastej. Ah, kycklingpastej, mm. Ja. Det var ganska lurigt. Alltså, jag kände att det var någon så här annan pastej. Mm. För leverpastej har inte exakt den här smaken, men lite av den smaken alltså det var liknande. Mm. Men det är ju det. Ja. Men det här betyder då alltså att jag kan ju vara snäll och bjuda dig på den här poängen, för jag vinner ju ändå. Alltså jag hade egentligen alla rätt. För första sa jag hallon. Nej, inte första. Vad var det första? Men det fick du rätt på. Ja, minibärost. Ja, det fick du rätt på. Sen sa jag hallon. Hallon? Jo, men det kan, hallon kan ju vara vad det kan vara, hallondricka, det kan vara vad som helst. Alltså Coca-Cola, det är ju lätt, en lätt smak att, ja, att känna igen. Ja, men den är så lik Pepsi ändå. Jag tycker inte det. Nej, men vi alltså... borde göra en sån här video där vi testar Pepsi, Maxi. Maxi! Pepsi, Maxi! Och Cola! Ja, men för att se liksom om det är olika smaker, kommentera gärna och gilla den här videon om vi vet att vi ska göra en sån video. Så får vi se om allt smakar likadant eller om det är olika. Ja. Men det var för väldigt bra, alltså det är mycket svårare än man tror. Så jag tycker ändå att vi gjorde det väldigt bra för vår första gången ändå. Ja, men det gjorde vi. Ja, alltså, du gjorde det bättre än vad jag gjorde, så är det ju. Ja, men om ni vill att vi ska göra en till sån här video så får ni gärna kommentera det också helt enkelt. För att då kan vi göra en till, för jag tyckte att det här var kul. Alltså det är jätteläskigt, men det är väldigt, väldigt roligt. Samtidigt så kan vi också göra någon sån här What's in the box challenge och sånt där. Ja, men det tänker vi faktiskt göra, så att det, ja, det kommer vi göra. För det gjorde vi i början, den blev inte alls bra. Så att vi kommer nog försöka göra om den, och det kan ju vara väldigt kul. Men tills vi hörs nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att ta upp det klippet. Prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hejdå.